med 34,4% av rösterna. Vinnaren är Johan Untersteiner. Upplopp. Vilket rafflande upplopp. Helt fantastiskt. Pastore Poppa, Johan Untersteiner, Kari Lähdekorpi ja kumppanit. Pastore Poppa! Fia Saibalin i föring på Untersteiner. Fia Saibalin är på väg. Spissar slut för Fia Saibalin. Ett års Kronos, Jerry Riordan, Johan Untersteiner. Han kommer att göra det. Han kommer att vinna och han gör det på ett fenomenalt sätt. Och han är mål i detta nu. Ingen snack om saken. Bästa hästeman. Fyra Neona Princess, 12 Backfire, invändigt så är det nummer 4, Neona Princess, Johan Untersteiner vinner storchampionatet! Det är smått otroligt det här, vilken dag för Johan Untersteiner.